det här är grunden för det forskningsområde som fortfarande är ganska litet men som växer snabbt och som heter AI alignment. Och alignment här, det är då att få maskiners målsättningar och det de optimerar emot att vara i linje med det vi önskar. Ja, hej och välkomna till Let's Tech-podden. Jag heter Henrik Enström och vi som gör det här är Codic. Codic Consulting och Codic Education då. Och idag sitter jag med Olle Häggström som är författare och professor i matematisk statistik vid Chalmers. Välkommen Olle. Tack så mycket, trevligt att vara här. Ja, kul att ha dig. Och vi har ju faktiskt, som vi pratade om precis innan här, så har vi spelat schack mot varandra också. Vi har ju lagt en stor del av våra liv på det spelet just då. Det var länge sedan, men ja. Ja. Jag har sämre minne då, så jag visste ju mycket väl om att du är schackspelare och så vidare, men jag kommer inte ihåg att vi faktiskt hade mött i långparti då, så det är kul att höra att det var så. Kan du börja med att berätta lite om dig själv och vad du gör på Chalmers? Jag är professor i matematisk statistik, doktorerade på 90-talet, och man kan säga att de första 10-15 åren sådär av min karriär så var jag väldigt välartad och typisk sån här teoretisk matematiker som skrev bara för de närmast berörda i vetenskapssamhället, som visserligen då var, det var väldigt internationellt och jag hade många amerikanska kollegor som jag jobbade ihop med och så vidare, men det var ändå en väldigt begränsad krets. Ja. Det där gick bra för mig och jag drevs under den perioden då lite grann av samma sorts drivkraft som när jag spelade schack, nämligen att det handlade om att bevisa att jag är bra på det här och jag kan det här. Ja. Det gick väldigt bra. Men så småningom så kändes det lite otillfredsställande att inte ha någon tydlig impact på samhället. Och jag ville göra någonting lite mer samhällstillvänt, så att jag började orientera mig lite grann mot vad jag uppfattade som stora samhällsfrågor, klimat, utbildningsområdet och så vidare. Och hur har det påverkat dig? Liksom? Vad har hänt när du blev mer, kan man säga, låt som bli lite mer modig då, gå på lite större frågor? Liksom. Ja, just det. Och på något sätt så jag ägnade den första delen av min karriär då åt att bygga en stabil plattform. Mm. Och det var liksom inte någon baktanke så, men i efterhand kan jag tänka att det var väldigt smart. Mm. Därför att jag har kunnat använda den plattformen nu då till att göra saker som jag idag finner väldigt viktiga. Så är det att du har köpt dig utrymme att ägna dig åt det du tycker är mest intressant, låter det lite som. Ja, just det. Och nu kan det låta som att mitt yrkesliv idag då är någon slags dans på rosor där jag kan göra precis vad jag vill. Men det skulle vara väldigt förenklat, för att inte säga felaktigt, att beskriva det så. Därför att jag behöver ju också rätta in mig i och göra skäl för min lön på olika sätt. Min fördom eller så är att då ska man lyckas bli publicerad och sånt. Är det fortfarande viktigt för dig? Ja, och även dra in forskningsmedel. Just det. Och det kan man säga att det hade varit väldigt enkelt för mig att bara fortsätta inom det område sannolikhetsteori som jag hade jobbat med framgångsrikt under första delen av karriären. Och det hade antagligen funkat väldigt, väldigt bra. Och det är en större utmaning att skifta område och försöka positionera sig på ett område där de gamla meriterna kan, relevansen av dem kan ifrågasättas och så vidare. Vad är det för område du har skiftat till från sannolikhetsteorin då? Ja, så att jag har gått lite olika omvägar och så. Men man kan säga att det som intresserar mig mest nu, det är frågor om framtiden. Speciellt ny teknik och vad den kan komma att få för samhällskonsekvenser. Men betyder det att du har din liksom, matematiken som du ägnade åt i många år först har det som i din verktygslåda nu, och det ger dig liksom, en möjlighet att sätta in i på ett bättre sätt. Precis. Saker som AI då, som vi ska prata mer om sen till exempel. Ja, just det. Och
Till exempel som sannolikhetsteoretiker då, så är man ju väl skickad att göra riskteoretiska analyser. Så ett av mina huvudfokus nu är det som kallas för existentiell risk. Aha. Nämligen risk mot själva hela mänsklighetens fortsatta existens. Det är ju viktigt. Det är lite småviktigt, och det här är liksom en konsekvens av att jag har dragits då till de allra, allra största samhällsfrågorna som jag uppfattar dem. Och jag mellanlandade i klimatfrågan några år och var med i utkanten på några klimatprojekt. Därför att jag trodde då att det var nog kanske ändå den mest avgörande framtidsfrågan. Men samtidigt som jag jobbade med de sakerna, och det här var för cirka 10-12 år sedan, så började jag ana att kanske frågor kring artificiell intelligens och relaterade teknologier skulle kunna visa sig vara minst lika avgörande för mänsklighetens framtid, men samtidigt helt underskattade då. Så att vi har liksom en stor och bred samhällsdebatt kring klimatfrågan, och klimatforskningen är ett numera ytterst väl etablerat forskningsområde med en stor kunskapsmassa. Medan kunskapen och debatten kring framtiden med artificiell intelligens, det knappt ens fanns på den tiden. Det har blivit lite bättre nu, men fortfarande så är det ett väldigt negligerat område. Och då tror jag att chansen att göra skillnad och faktiskt ha en positiv impact på vår fortsatta trajektoria är större inom ett sånt negligerat område jämfört med på klimatområdet då, där det finns så många andra som kan göra samma sak som jag och eventuellt bättre då. Kan det till och med vara så att eftersom det är så extremt välstuderat med klimatfrågan nu, så är det mindre risk att vi faktiskt att vi hotar vår existens? Alltså den risken finns fortfarande. Men min bedömning av klimatfrågan idag är att det finns inte så stor anledning att tala om den i domedagstermer. Den kan få väldigt, väldigt allvarliga konsekvenser med massutrotningar och höjd havsytenivå, problem med, ja, man kanske inte kommer att, om det går dåligt med klimatfrågan, så kanske inte jordbruk på tropiska breddgrader längre kommer att vara möjligt och så vidare. Och allt det här kommer att få stora sociala konsekvenser. Men de är inte riktigt på den nivån att det känns så aktuellt att tala om det i termer av mänsklighetens undergång. Just det. Som är liksom fokus för existentiell riskstudier då. Och där så känns det mer aktuellt och vara orolig för vad som kan hända om vi gör fel sorts genombrott inom artificiell intelligens. En annan fråga av liknande dignitet, det är utvecklingen inom syntetisk biologi och om vi kan drabbas av artificiella pandemier. Man pratar mer och mer nu om att den här covid-19-krisen som vi förhoppningsvis är på väg ut ur då, att den kanske snarast ska ses bara som ett genrep inför något mycket större och mycket värre. Okej, så om vi jobbar mer på fel sätt med biologi, så kan vi liksom skapa nya pandemier som kan drabba oss ännu värre än covid gjorde då? Ja, och i takt med att teknikutvecklingen går framåt, så får den också ökad spridning. Och det gör att den kan hamna i händer då på, låt oss säga, terroristorganisationer eller helt enkelt personer som sitter hemma och är så nyfikna på hur mycket skada de kan göra. Kanske med lite grann samma sorts psykologi som de som har för skojs skull skapat datavirus som skapat stor skada då globalt sett. Återigen då, absolut inte på nivån existentiell risk. Nej. Men den här sortens biorisk kan mycket väl hamna på den nivån, och det gäller för samhället att bygga upp liksom avancerade versioner av det som vi redan pratar om i samband med covid-19 då, med testning och spårning och så vidare. Så vi går vidare, ditt huvudfokus låter då ändå som det är AI och så nu ju. Och du har släppt boken Tänkande maskiner, där du tar upp utmaningarna med AI. Kan du berätta mer om det?
Ja, alltså jag börjar i boken med att dela upp. Det finns så många olika aspekter med det här med AIs samhällspåverkan i framtiden. Och jag delar upp dem i de jordnära frågorna och de mer högtflygande. Så de jordnära frågorna, det handlar om den teknik vi har idag och den som lätt kan ses ligga liksom i den ganska nära förlängningen av dagens teknik. Och det här handlar om frågor som till exempel om man har AI-stödda beslutssystem som tar beslut som har med människor att göra, så finns risken att man bygger in automatiserad diskriminering på olika sätt. Det är frågor om automatiserad produktion av spam och falska nyheter och sådana saker. Just det, den här GPT-3 som kan generera text nu, och det blir mycket lättare för såna här trollfabriker att spotta ut saker på sociala medier till exempel. Ja. Exakt, så det där tror jag är en väldigt viktig fråga att förhålla sig till, och den hör då också till de här jordnära frågorna. Jag räknar också risken för att vi är på väg in i en militär kapprustning. Just det. För AI-teknik för autonoma vapen. Det är också en jordnära fråga då. Det kan vara drönare som har små pistoler eller bomber eller någonting. Ja. Och nu räknar jag upp en massa olika risker då, men det finns ju såklart också där AI kan åstadkomma väldigt, väldigt mycket positivt också. Det är liksom bara om vi ser oss omkring i världen idag och allt som människan har skapat, så har vi ju gjort det i kraft av vår intelligens, och när vi nu håller på att föra över den här förmågan på maskiner och eventuellt göra den ännu kraftfullare, åtminstone kvantitativt, just det, så förstår man att det finns väldigt, väldigt mycket positiv potential i det här också. Just det, inom till exempel sjukvård och självkörande bilar är ju verkligen på gång och sådär. Just det. Men om vi tar självkörande bilar som ett exempel då, så det har ju ändå en problematisk sida i det här, att om det slår igenom så som jag tror att det kommer att göra, kanske på 20 års sikt, så kommer det förmodligen att radera ut hela transportsektorn som den ser ut idag, en hel arbetsmarknadssektor då, av busschaufförer och taxiförare och långtradarchaufförer och så vidare. Och det här är inte någonting som är unikt enbart för transportsektorn då, utan vi kan vänta oss en automatiseringsvåg som kan få stora konsekvenser i bransch efter bransch. Så att vi behöver också tänka på risken att AI-driven automatisering får konsekvenser för arbetsmarknad, och det riskerar att leda till ökad ekonomisk ojämlikhet som skapar samhällsspänningar, och som vi nog bör tänka efter innan och hitta ska vi säga, ekonomisk-politiska styrmedel för att hantera detta så att det inte går över styr. Det är fortfarande en jordnära fråga då. Ja. Så har jag de här högtflygande. Ja, precis. Och det handlar om, alltså du känner kanske till då Alan Turing, som jag räknar som en av 1900-talets stora tänkare, matematiker, och han räknas också som datalogins, den moderna datalogins fader. Han levde 1912 till 1954, så han blev inte mer än 42 år. Gick bort väldigt tragiskt som en följd av hur han behandlades av det barbariska brittiska rättssystemet då. Just det. Men han åstadkomma väldigt mycket på vägen, och det mesta var väldigt tekniskt och matematiskt i sin karaktär, men mot slutet så tillät han sig en del filosofiska blickar framåt. Och han insåg att om teknologin går som han räknar med, så kommer vi förr eller senare att skapa maskiner som kan tävla med människor i termer av allmän intelligens. Han var väldigt långt före sin tid, kan man säga då, för då fanns ju inte maskininlärning och sånt. Och nej, precis. Och själva området artificiell intelligens, man brukar räkna startpunkten då till en sommarkonferens i New Hampshire, tror jag det var, 1956. Så att det var Turing var... Han var redan död då. Han var död då, okej. Okay. Ja, de gjorde väldigt stora framsteg på den konferensen redan, men man kan tänka sig att om Turing hade varit med så hade det kanske hänt ännu mycket mera då. Ja. Men Turing, han skrev
1950 eller 51 ett arbete där han såg framför sig då den här visionen. Och han tänkte sig att när maskinerna blir tillräckligt smarta så kommer de att kunna förbättra sig själva. Just det. På ett sätt som gör att de kan springa ifrån den mänskliga förmågan. Han hade väl den här Turing-maskinen som experiment, ja. Om man inte kunde skilja på om det var maskin eller människa då? Ja, det är ett annat arbete från ungefär samma tid. Men, och det har också haft väldigt stor betydelse för hur vi tänker kring artificiell intelligens och även frågor kring mänskligt medvetande och intelligens och så. Eller Turing-testet heter det kanske, just det. Turing-maskinen. Precis. Så att Turing-maskinen, det är ett av hans fundamentala arbeten av mer teknisk karaktär. I alla fall, så när Turing resonerar då kring den här situationen där vi har skapat maskiner som är smartare än vi och som de kommer inte att glömma och dö och så där på samma sätt som människor, så att liksom de har alla förutsättningar för att det ska kunna hända mycket. Och så säger han någonting om att i ett sånt läge så kan vi inte räkna med att kunna behålla kontrollen. Just det. Och Stephen Hawking är väl också berömd för att han var inne på den linjen. Precis, ja. Fast Hawking är mer på, han har liksom inga vetenskapliga arbeten på det här området, utan det är mer enstaka one-liners. Men det är riktigt att han tog den här problematiken på väldigt, väldigt stort allvar. Mm. Men det är ju först, man kan säga under innevarande årtusende då, från millennieskiftet och framåt, som en del akademiker har börjat ta det här på allvar som Turing förutsåg. Så man kan säga att hans varningsord om att maskinerna kan ta kontrollen då, de har ignorerades i stort sett helt och hållet då i ett halvsekel i den akademiska världen. Det fanns ju science fiction författare. Ja, filmer och så med Terminator, de har lekt med den tanken ganska mycket. Men... Ja, precis. Men liksom inte seriös forsknings- och akademisk verksamhet. Nej. Och det är lite märkligt därför att om man tittar på den här sommarkonferensen 1956 som AI-området startade med, så hade man oerhört höga ambitioner och man trodde att man skulle göra framsteg på, och så räknade man upp ett antal förmågor då, språkförståelse och ett antal sådana grejer och även att kunna lära sig och självförbättring och så. Att de räknade med att göra väsentliga framsteg på ett eller fler utav de här områdena. Nu finns mycket av det i verkligheten. Och vi är utvecklingen är ju i sitt snabbaste skede någonsin då. Man kan säga från början av 2010-talet med genombrottet för deep learning och framåt. Mm. Så fast den AI-tekniken från 50-talet och framåt då, den har gått rätt så mycket i vågor och det finns ett par perioder av AI-vinter som man talar om. Men just nu är det en guldålder och vi är många som misstänker att det kommer nog ingen mer AI-vinter, utan det här kommer att... Det kommer fortsätta nu, ja. Ja, för maskininlärning har ju funnits länge, ja, men det är ändå det är nu på senare år som det har blivit verkligen mycket prat om det, för att man också lyckas göra fantastiska saker. Ja. Och till exempel inom schack då har man ju med AlphaZero lyckats visa att om det är på 24 timmar som den kan slå de bästa datorerna som fanns innan och så. Ja, och när det där kom 2017 och jag liksom fick se de här tidigaste partierna när den besegrade dåvarande schackdator, världsmästaren Stockfish, i väldigt övertygande över en match då. Sättet som den spelade på var ju liksom, det gav svindel. Ja, det var ett stort steg. Ja, och det fantastiska är att den har ju inte lärt sig då utav mänskligt spelsätt och mänskliga partier, utan började med från scratch då med att bara kunna reglerna. Och så genom att spela mot sig själv och undersöka vad för typ av spelsätt som verkar fungera och vad som inte fungerar då, successivt bygga upp vad som till slut landar i att det ser ut att vara en väldigt djup schackförståelse. Det finns inte så mycket om material, utan den är okej med att motståndaren får väldigt mycket material och så ser den till att det blir väldigt låst ställning då till exempel, och så vinner den kanske med ett angrepp eller så sen. Ja. Men ser du då liksom, då finns det ju det man pratar om generell intelligens och sånt, att om en dator någonsin blir smartare än en människa så kan den sen
lära sig ännu mycket snabbare än oss. Och då liksom, det blir en sorts L-kurva, hockeykurva, där den sticker iväg och vi har ingen chans längre. Är det en alltså, av farhågorna som finns? Att... Ja, det är ett tänkbart scenario. Det är inte alls skrivet i sten att det behöver bli på det sättet. För att man kan ju också föreställa sig att det tvärtom uppstår någon slags, vad ska man säga, utplanande förlopp där de lågt hängande frukterna har plockats och därefter blir det väldigt, väldigt svårt. Så då. Ökande komplexitet så att man kommer närmare och närmare. Ja, men det går aldrig. Det är väldigt svårt att komma till att den blir generellt intelligent och kan lösa. Vi vet inte det. Och de som är skeptiska på det här området, de pekar ju på att AlphaZero och liknande success stories, det handlar ju fortfarande om det som vi kallar för snäv artificiell intelligens. Som är väldigt då, har en specialiserad funktion. Och detsamma gäller ju då autonoma fordon som är programmerade för att köra i tät stadstrafik och sådär. Liksom en väldigt snäv uppgift. Och att artificiell generell intelligens skulle vara något väldigt väsensskilt. Men jag vill mena att ser man på helheten här så sker det framsteg som att det kan tolkas som att det även är i riktning mot artificiell generell intelligens. Så där vill jag särskilt då peka på de här textproducerande programvarorna GPT-2 och GPT-3. Mm. Alltså man talar om natural language processing som är otroligt imponerande när det gäller att kunna, du som användare matar in några rader av text som kan vara liksom vad för slags genre eller text som helst. Och så är AI:s uppgift då att fullborda den här texten. Just det. Och den gör det på sätt som i vissa fall i alla fall gör att det är nästan oemotståndligt att tänka sig att det här är intelligens. Och anledningen till att jag fäster avseende vid det här är att språklig förmåga, om man ser till den mänskliga allmänintelligensen, så ser jag den språkliga kompetensen som en otroligt stor del utav det här. Nästan allt som du, gissar jag, som du gör för att påverka världen omkring dig, gör du via språkliga yttranden på olika vis. Mm. Muntligt eller skriftligt. Så det är en väldigt central kompetens. Ja. Vi har haft till exempel en då, Daniel Ankilde som från Anotel som håller på med AI och har satt i produktion och även på Recorded Future där han var innan. Och vi har även haft Recorded Future här. Men Daniel Ankilde då, han känns som en av dem som jag känner som verkligen har gjort det här i praktiken. Men han är ganska skeptisk till att, han låter ganska skeptisk till generell AI. Uh-huh. Och han tycker att AI fortfarande är ganska korkad då, överlag. Typ som att den kanske kan skriva texter som är fantastiska i vissa fall. Men sen kan den också i vissa fall förstå helt fel vad en text innebär, som kanske att den är på en femåringsnivå ungefär. Liksom. Så den är, ja, det är lite svårt att bedöma. Och det här är det som jag brukar kalla då för sunt förnuft-argumentet mot idén om att vi har en väldigt hastig utveckling mot artificiell generell intelligens framför oss. Och jag tror att... vi bör undvika att låta oss förledas för mycket av det. Därför att sunt förnuft är en stämpel som vi sätter på allting som vi människor fortfarande behärskar bättre än maskinerna. Just det. Men man skulle också kunna vända... tänk dig att jag är en AI som AlphaZero eller någonting. Ja. Och så ser jag hur du som människa spelar schack. Ja. Och du utsätter dig för väldigt elementära kungsangrepp och liknande då som jag som AlphaZero aldrig skulle råka ut för. Och då har jag ju lika stort berättigande egentligen för att säga det att ja, men människor saknar alldeles sunt förnuft. Ja. Som du som människa har när du pekar på något annat för att hävda att maskinerna saknar sunt förnuft. Så med det här perspektivet så förstår man att sunt förnuft-argumentet kommer att fungera ända fram till det ögonblick där artificiell generell intelligens är uppnått. Just det.
Om man ska, för text har vi pratat om här nu, och sen finns det de här robotarna från Boston Dynamics och så som är skrämmande lika och kan göra fantastiska saker liksom som typ en hund eller en människa kan göra. Och, de kan man bli ganska rädd om att kolla på om man har det här då undergångsscenariot framför sig. Att, och det finns ju de forskare då som sysslar med det som kallas embodied cognition som tror att det här förkroppsligade aspekten utav intelligens är väldigt central. Det är jag lite mer skeptisk mot och tror, även om vi inte vet säkert, så föreställer jag mig att artificiell generell intelligens är i princip möjlig att uppnå för varelser som lever i en helt virtuell värld. Så att själva just det här att skapa robotkroppar och sånt åt maskiner. Okej, det är väldigt intressant, men det kanske inte är supercentralt för själva AI-grejen. Får jag säga någonting om vad hela det här går ut? Ja, ja, gärna. Därför att när man kommer fram till den här situationen då, där vi eventuellt förlorar kontrollen för att anknyta till Alan Turings ord. Mm. Så om man tänker lite mer på den situationen så förstår man att då hänger allting på vad maskinerna har för mål och drivkrafter med det de gör. Mm. Och det gäller då, alltså om de har mål och drivkrafter som är i linje med mänsklig blomstring och mänsklig välfärd och allt vad vi önskar, ja, men då kommer ju antagligen allt att gå jättebra. Mm. Men om de har mål som inte är i linje med det här, då kan katastrofen blir total. Och det här är grunden för det forskningsområde som fortfarande är ganska litet men som växer snabbt och som heter AI alignment. Och alignment här, det är då att få maskiners målsättningar och det de optimerar emot att vara i linje med det vi önskar. Just det. Jag tänker, var det Asimov som hade robotlagarna eller något sånt där med... Just det. Några dekret att man skulle vara snäll mot människor och så. Ja, det var tre punkter där. Och den första var att man inte får låta en människa komma till skada. Det andra var att man ska lyda mänskliga order. Och den tredje var att skydda sig själv. Just det. Och de är prioriterade då. Så att det är... Ettan är viktigast, ja. Ja, precis. Men om man kommer ihåg Asimovs noveller så slutar de alltid nästan med att det händer något överraskande och det visar sig finnas något överraskande kryphål i de här. Och forskningen har lite grann bekräftat det och man har i stort sett gett upp idén om att man ska kunna konkret skapa en regelbaserad lista på det viset som skulle kunna ge bra beteende. Utan det har mer och mer kommit att inriktas på indirekta approacher där man inte specificerar på förhand vad som är målsättningen, utan det är någonting som en avancerad AI har i uppdrag att deducera från mänskligt beteende till exempel. Det här är någonting som de håller på mycket med i en forskargrupp kring Stuart Russell i Berkeley. Okej. Okay. Så det är det de hoppas att vi kan göra för att få snäll AI, snäll generell AI om den uppstår då, så att säga. Ja. Svårt att veta att det verkligen blir så. Ja, precis. För vi vill ju helst göra det här med tanke på hur mycket som står på spel, så vill vi ha garantier för att det fungerar. Ja. Och det är ju det de liksom har som ultimat målsättning med sin forskning att få till det. Det låter ju lite riskabelt att en sån generell AI kan tänka vad är bäst för mig istället för vad är bäst för mänskligheten. Ja, men det finns teori också som pekar i riktningen mot att den kommer att sätta upp instrumentella mål som är av den karaktären. Okay. För om du tänker dig att du är den här avancerade AI:n, så nästan oavsett vad du har för ultimat mål så kommer du vara bättre skickad att arbeta mot det målet om du fortfarande är up and running jämfört med om jag har kommit och dragit ur sladden. Mm. Och du kommer vara bättre skickad om du har tillgång till mer hårdvara och så vidare.
Så det här med självbevarande och självförbättring och resursanskaffning och sånt, det är ju instrumentella mål som vi kan vänta oss då att en tillräckligt intelligent AI kommer att plocka upp av sig själv nästan oavsett vilket förprogrammerat mål den än har. Mm. Och om man tar resursanskaffning som ett exempel då, det förstår man ju att om man har en varelse som är intelligentare än varje människa och kanske intelligentare än mänskligheten som helhet totalt och som har det här fokuset på att sno åt sig resurser, att det kan bli väldigt, väldigt farligt. Ja, jo, precis. För jag tänker att även om, ja, exakt. Om den tycker att robotar är bättre på att göra det än vi människor och den har kontroll över robotar, så ja, ja. Då finns det en risk där, helt klart. Absolut. Det är extremt spännande och scary att tänka sig då. Det är som man är i någon sån science fiction film verkligen. Ja, man vi har ju börjat att jobba på att lösa den här problematiken. Så att nu har vi mest pratat om riskerna, men ja. Det handlar om att lösa dem. Vad ser du mest fram emot med AI och tänkande maskiner för din egen del, i den positiva delen så att säga? För min egen del så hoppas jag ju att kunna fortsätta arbeta inom det här området, prata med smarta människor och ta del av den utveckling som sker och eventuellt göra några relevanta bidrag själv då. Och då när jag säger att göra egna bidrag så menar jag inte att delta i den här allmänna guldruschen då för att göra AI så kraftfull som möjligt, utan mer då inom AI alignment-området som handlar om att göra AI säker och att vi försäkrar oss om att de sociala konsekvenserna av ett genombrott blir godartade. Mm, det låter bra. Har du än så länge i livet någon gång liksom blivit överraskad om att en AI, vi pratade i och för sig om Alpha Zero här då, så det var ju ett sånt fall då, men att en AI har överraskat dig med att kännas väldigt smart så att säga, att den gör någonting som ja. Jag kan också känna ibland att man vet att någonting är ett försök till AI och det känns faktiskt lite korkat. Ja. Men har du någon sån fall där det har liksom överraskat dig positivt? Ja, men jag tycker att Alpha Zero är ett sånt fall. Mm. Och även när man ser en del av exemplen på den här textgenererande programvaran GPT-3 och den har åstadkommit, så har det känts väldigt överraskande. Och vad som är intressant där är att GPT-3 är en förbättring av den tidigare versionen GPT-2. Men inte med några nya idéer utan bara med en uppskalning. Just det. Så att de som ligger bakom den här programvaran, de menar att här finns ytterligare skalningsmöjlighet och vi har inte nått taket. Om vi liksom avslutar då med en fråga som är mer öppen. Så, hur tror du att framtiden kommer bli? Ja. Vad är din prognos? Det viktigaste tycker jag är att säga här är att vara ödmjuk inför framtiden och inse att den inte är ristad i sten. Jag tror att den kommer att bli väldigt, väldigt bra eller väldigt, väldigt dålig. Jag är mer skeptisk till att vi ska det som jag kallar för Bullerby-scenariot, där vi hamnar liksom i något slags idylliskt normaltillstånd. Det tror jag inte på. Men att det kan gå på väldigt olika sätt och att det kan bero på hur vi agerar idag. Så jag brukar säga det här i samband med att jag manar då till en ökad grad utav framsynthet i teknikutveckling jämfört med vad vi ser idag, där vi har för mycket utav kapplöpningsmentalitet. Bra, fin avslutning. Tack så mycket, Olle Häggström. Tackar, det var trevligt att vara här.